Börja med att mäta huvudet för att se hur mycket ståltråd vi behöver. Sen använder jag mig av floratejp för att inte ståltråden ska vara vass. Och det är en floristtejp. Och så brukar jag göra små färdiga knippen. Midsommarkrans tycker ju jag ska vara full med blommor. Och i början så tycker jag att det kan vara bra att man tänker på att man har liksom, det ska inte vara massa blad längst nere med skälkarna. Då kan man också använda sig av en bit floratejp för att underlätta knytningen. Så får man ju tänka på att sen i slutet så ska man ju faktiskt fästa ihop äglorna. Så det är bra om man lämnar ett par centimeter kvar. Och så får man ju tänka på att den här ska ju vara rund. Så måste man ju göra lite åt båda hållen. Då sätter vi den på och provar. Nu känner jag att den här sitter lite löst. Så kommer jag dra åt den lite. Så man liksom håller kvar fingrarna där man ungefär vill att man ska dra åt. Och som ni kommer ihåg så sparade jag ju en bit av ståltråden i början. Den gör jag som en liten ägglav. Och samma med den andra sidan. Och då fäster jag in dem i varann. Sådär. Nu är det färdigt.